är en paket till. En till. Och det kan jag säga. Jag kan inte lova vad det han fick. Nu kan inte jag lukta afrikan längre. Varför det? Nej, men alla, jag har ju bara en afrikan. Fick du styr på det? Vad kan man få det? Man trycker en gång till. Jaså, visste du inte det? Stort och banna! Nej, ser du vad här? Det är dess bästa farfar. Jag visste inte det en sån. Pink lady! Nu har han blivit svits, nu har han förlängt upp flugan. Men Malin är en snäll syster. Jag rånjar med. Jo. Vi har lagt beslag på den här. Vi måste ju kolla om den brölar. Vad är det? Ta upp paket. Ännu mer! Jag har fått det här. Jag har fått de andra. Vi kollar. Det är det fitta himla. Ja, det har han fått. Påsen, ja. Ja, det har han fått. Det är helt påsen. Ja, vad sa hon? Hon har nog inte svarat på om han har... Nej, men hon visste att det är... Fick inte han precis i samma veva där nu? När hon var där nu. Det var inte sex. Det blir hon fjolar med henne. Ser hon packa? Det är inte sent han inte pappa. Han är trött. Ja, men Malin, vem är bäst? Ja, det syns ju. Lång väg. Ja, det gör det. Vad gör man, va? Du betyder filmen som är bäst. Det är oss prenumeration. Nej, jag behöver inte ta in mina rillar i mig. Jag har det själv. Jag vet inte om jag var ute med henne. Pappa, vet du vad jag gjorde? Jag gjorde så här på pappa, kolla. Kan jag kolla? Ja, så säg. Gör så, vilka pillar du göra? Var det inte det han sa till innan? Titta, där är ju min ben! Nej, det var innan. Vad kul! Ska vi testa? Jag vill testa. Farmor, kolla på pappan! Nej, jag vet inte. Jag vill inte. Kolla på... Jag testar nu. Men jag ska ta sitta ner, Ronja. Det är du öppna med den. Vad kan du? Sånt? Nej, men hon har mig. Men var kommer spajen ifrån? Malin. Men var kommer spajen ifrån? Det kommer därifrån. Jo, ta hit vad jag sitter. Den var gal. Ta hit vad jag sitter. Nu har alla de andra ner. Om den hänger där. Jag får se. Den var bra. Men gå hit nu. Den var kanon och Malin. Kolla här vad pappa fick till mig. Jag har en hög med nävena utna. Det är pappa där jag bodde innan. Det är hemma och det är när vi var åt med mamma och du och jag. Åh, lille man. Men nej, och vad är det jag? Ja. Det är väl stå och fladdrar i håret. Ja. Ja, du fladdrar i håret. Ja. Ja, men nej. Vad vill du? Ja, det böjde vi då. Skjut dig själv. Får jag det? Ja, skjut mig. Blir det inte för mig? Jag
Nu får du packa upp för nu snabbare att träet med slut. Nej, vad bra detta var. Ja, det kan ju vänta här. Jag kan tänka att detta kommer att vara bättre. Är det slut så är det slut. Men det måste jag lodda. Det vet jag vad det är. Tomta. Jag måste gå till. Jag tror jag vet vad det är. Ja, det vet du inte. Nej. Den är gift på jag. Ja, men Malin, det har du gjort detta. Till och med där du är med. Jag har mycket jobb. Nu har ni båda kort. Ja, men ja, men alltså det, men det visste jag, man tar man det bäst. Ja. Dunkolagen är häftig. Ja, klart. Tack ska du ha. Tack. Det är ju här. Du ska ha. När blir det redigt? Ja, det är Det var det jag var och sa och tyckte med den. Är du med dig?